Yeah, exactly. That's that. Klockan sex på natten eller morgon? Nej. Klockan sex på natten eller morgon? Morgon. Får jag göra en videodagbok och lägga upp på nätet? Ja, men det är en bra idé. Visst, varför inte? Det här är egentligen dag ett av filmningarna, kan man säga. Ja, kan du berätta vem du är? Och... Jag är Jesper Pingo Lindström, producenten av Angry. Och så har jag också skrivit mat. Är du glad idag? Jag är glad idag faktiskt, för att det går bättre än vad jag trodde, även om vi lägger någon timme efter schemat. Men det funkar. Mm. Kan du berätta lite om... Om dagens filmning? Ja. Ja, vi ska ta en av de riktiga nyckelscenerna från anslaget. Jag tror att det kommer bli en häftig actionscen faktiskt. Det kommer bli väldigt svårt att filma och det kommer vara jobbigt för oss att göra. Och det kommer bli påfrestande, men det kommer bli väldigt bra i filmen, tror jag. Jag kommer ihåg vad jag var måttband och annat skit. Jag heter Magnus. Och vad gör du här? Ja, jag vet inte. Jag är förvirrad. Och så filmar jag. Mm. Och vad är ditt ansvar på den här produktionen? Det är DP. Mm. Och du är även kuliss, vad ska man säga, du bygger setet här. Ja, setbyggare och allt i allo. Kaffekokare. Mm. Ja. Och så vidare. Multimänniska. Exakt. Det är sådana som Magnus som behövs när man gör sån här film. Det säger du. Ja. Kan du berätta lite om vad vi håller på att bygga där? Ja, vi håller på och bygger en fejkvägg. Mm. Som vi ska slå in en yxa i. Så det vi kommer göra alltså att slå in en yxa i den här väggen. Fast inte riktigt. Så det blir en gipsvägg. Stuntvägg. Sovrum här. Ett sovrum. Som går över till ytterligare sovrum här. Ingen säng eller någonting. Lite tomt just nu. Det här är lite roligt, för att det här är alltså gamla konstkammaren ifrån. Det här är ett väldigt speciellt hus faktiskt, för skarprättaren Böden bodde här för ungefär 300 år sedan. Just på den här platsen när vi spelar in, så att vi tror att han gillar om detta. Det är första gången på ett par hundra år som Döden är tillbaka i det här huset, för att missionsförsamlingar och så har haft det här stället sedan dess. Det här ska bli spännande att filma här. Vi får se om det bara spökar. This is the real deal. Alaska. Inte hålla en skylt. Next 460 miles. No hamburger. Vadå? Ska jag ta den här? Finns det hamburgare i Alaska? Nej, tyvärr inte. Vadå? Tjena, vilken dag är det här nu då? Det här är söndag. Sista dagen här nu för mig i Falun. Dag två kan vi säga. Ja, det är det. Vad ska vi göra idag då? Ja, idag ska vi filma en riktigt avancerad, riktigt cool scen här. Så att vi kommer ha... Jag kommer vara stand-in till... ...karaktären här. Och vi har byggt om setet så att vi kan gå med kameran genom väggen. Så att det vi kommer göra nu är att ha en scen där jag slår med yxan. Och så står hon tjejen på andra sidan, ungefär som i Shining. Men kameran går, flyttar sig fram och tillbaka genom väggen medan jag slår med yxan. Det låter bra. Se om det blir. Och klockan 8 på morgonen här. Mm. Jag har inte riktigt vaknat än, tror jag. Men jag börjar känna mig rätt pigg. Jag känner mig, det är roligt att göra det här. Så. Jag är pigg utav energi för att jag är inspirerad av att vi gör någonting. Alltså vi gör någonting väldigt unikt, tror jag. Alltså, vi gör grejer som inte har gjorts förut. Så att det vill man ju. Det låter bra. Ja, hur känner du dig, Magnus? Oh, ja, du, jag vet inte. Är du laddad? Ja! Du... Jag är laddad. Snart kan jag få dricka mig ett kaffe, så då... Du jobbar hjärnet igår, eller hur? Du har springat med... Jag kommer ha sån jävla kondition imorgon av det här. Vad var det som var mest slitsamt, allt byggande eller steadicammen liksom? Det är fan steadicammen. Så, nu är vi snart... Ja, men det här är ju fortfarande skitmörkt. Väldigt mörkt.
Så vi bygger en fejkvägg över dörren bara och så sätter vi ett bord där eller något den stilen och hänger och skit där så att de här karmarna försvinner. Vill jag ta det där röret? Vi pratar ju nu om idéer och lösningar till att bygga om sättet inför själva inspelningen här. Ja, jag vet inte om du fick med den tanken. Nej, så att vi ska bygga ett hål i taket. Och göra så här coola... Droppa ner kameran här. Droppa, rotera. Ja, precis. Så att vi vill utnyttja det här sättet som en specialeffekt i princip. Så att det är en stjärna i våran film och... Bara hitta alla möjligheter som finns som man inte skulle haft. Hon kommer in här bara lite liksom disoriented så att man kan att hon kan göra en dans med kameran runt med. Precis. Hon liksom du dansar jättefint. Yes, nu har jag slagit in en dörr och det är jättekul. Hur känns det, Pingo? Det känns bra, det blev mycket bättre än jag trodde att det skulle. Han övertalade mig till att göra det här. Så att ja, han hade helt rätt. Det är helt surat. Jättebra. Jättebra jobbat. Alla faktiskt. Det var helt skönt. Jag blev rädd när jag stod där och höll i kameran. Den jävla yxan kom. Det kändes som att man var på 2 decimeter. Nej, men alltså, det här ger väldigt mycket. Alltså, ursprungligen fanns inte den här scenen i manus. Jag har redan tillfört typ 3-4 grejer här nu som inte fanns. Som jag tror ökar värdet i den här filmen. Till att bli mer intensiv, mer action och mer production value. And stuff like that, you know, for the American audience. Ja, vi har ju skruvat upp helt klart nivån. Crazy Asian people who like bugs. They have more bugs in this film so we can sell it to a**. Jag tänkte, jag var rädd att vi skulle välta sättet eller någonting. Då rasar hela byggnaden. Men fan, Bingo har fixat det här sättet med spackel, eller hur? Precis. Kom ihåg det här är alltså inte green screen utan vi gjorde det på riktigt. Vi kan se scenen igen. Ja, precis. Ser ut när jag är hemma och klipper. Infinity.